Ge igenom armor! Vad fan? Ja, men det är inte klara, vet du vad som ska göras? Hörru! Du har ju hål i båten! Vad är hörligt? Vad är hörligt? Jasse, det vet jag nog rakt i. Ja, men Lotte, vet du vad är hörligt? Lugna sig, Karlsson. Ni bara sköjer med honom. Hur länge vi till? Ja, hopp, kast i dragen. Och ja, så har du trossen sen. Ja, om bara Karlsson vill sätta sig så gör Lotten fast. Välkommen då, Karlsson. Ja, och då, fru. Och han trivas här hos oss. Ja, tack. Det tror jag säkert. Har ni med kaffet och socker, Fittor? Ja, måste. Har ni förtöjt båten ordentligt? Ja, måste. Bra. Kom då med här upp då, så ska vi få så något att äta. Ja, tack. Tack. Stig in, Karlsson. Stig in. Ja, ja. Här kan han lägga sina saker. Ja, tack så mycket. Lotten, serverar du kaffe? Ja, måste jag. Välkommen in här i stugan. Ja, tack. Ja. Det var en rasande grann chiffonier hon har där. Ja, men det är inte mycket i henne. Ja, tror jag nog visst det. Det är nog multum det, tjej. Ja, tack. Ja, det fanns väl en annan skilling när hon kom hem från auktion, men floden skulle jorden och gusten på exercisen och sen har ingen reda varit med där på golf. Ja. Och så tog det stad, byggde nystugan som ingen nytta var till. Och så gick det undan för undan. Men lägg i sockret nu, Karlsson, och drick en kopp kaffe. Ja, tack. Ska jag börja? Ja, eftersom ingen annan är hemma. Den besignade gossen är ute på sjön med bössan. Och så tar han Norman med sig och så blir det aldrig något uträttat. Bara att de kan komma ut och klå efter fågeln så låter de kreatur och fiske gå över styr. Och sen Karlsson, det är därför vi har kallat hit honom. För att styra allt rätta. Och därför måste han hålla sig lite för mer och hålla ett öga på gossarna. Ja, det ska jag säga, moster, att är det nu så att jag ska vara lite för mer än de andra? Ja, då måste det vara ordning, säger jag, och jag måste ha ett gott ryggstöd, moster, det säger. För jag känner pojkarna, ja, men man ska vara gemen och du med dem, säger. Ja, vad sjöfärden anbelangar så, de lägger jag mig inte i. Men här på land, ja, det vill jag råda, för det är jag hos mig, det säger. Ja, det är därför vi språkar mer om imorgon. Dagby, söndag och dagsljus. Jo. Men nu ska Karlsson ta en halv, så får han gå och lägga sig sen. Varsågod. Ja, tackar. Skål. Skål. Jaha, nu har vi gossarna hemma. Jaha. God afton. Ni har varit borta länge. Ja, god afton, mor. Ja, men ni har skott skjutit sig igen. Ja, här har vi Karlsson som vi har väntat. Ja, god afton, Karlsson. God afton själv. Jaha, ja. Det var en präktig jul det där, så. Ja. Och skotten sitter på det rätta stället. Han är en duktig skytt, det ser jag. Ja, reda lång har han också. Allt vad en god jaktkarl behöver. Vad har du gjort av Norman? Ja, han håller på att bära upp grejerna i boden. Han kommer väl snart. Ja. Rundqvist har redan lagt sig. Ja, det är väl på tiden också kanske. Karlsson kan ju vara trött som han varit ute och färdats. Jo, tack. Här ska han ligga förresten. Jaha, ja. Jag tror ju att han går ut och tar en pipa rök först. Det kan du göra här. Ja, tack så mycket. Ja, tack. Nå, vad tycker du om honom? Han ser rejäl och arbetsvillig ut, tycker jag. Nej, tro inte den, mor. Han pratar strunt i nålen.
Så du säger, han kan väl vara ordentlig då fast han är språksam? Ja, tro mig mor, det är en spelfågel som vi får dras hårt med innan vi blir kvitt honom. Men det är ingen inne. Han ska få arbeta hårt för maten. Och inte ska han komma med för nu. Alltså, mor, du tror aldrig på vad jag säger. Och så ångrar du dig när det är för sent. Hur var det med gamla Rundqvisten? Han var också mör i mun, men i ryggen var han lenare. Så fick vi hanka fram med honom. Och nu lär vi få dras med till dödagar. Nej, sådana här som är kringa i mun är bara stora i grötfaten. Ja, så just det. Det är precis som far din. Aldrig tror folk om gott och begära orimligheter sen. Rundqvisten är inte någon sjökar utan uppe från land. Men han kan så mycket som andra inte kan. Sjöfara får vi aldrig mer. De går till flottan och lotsverket. Ja. Så hit kommer bara hans far. Man får ta vad man får. Ja, det vet du nog att ingen vill tjäna mer utan alla vill gå till kronan. Och hit utsamlas bara allt skrap och uppe från land. Ja, du ska se att de som har rekorderlig folk som söker sig ut hit i världen. Ja, de söker sig hit för de har sina orsaker. Så se upp med ögonen. Ja, se upp med ögonen, ja. Du, Gusten, du skulle se upp med ögonen och hålla reda på ditt. För det blir ditt allsammans ändå. Och du skulle hålla dig hemma och inte ligga på sjön jämt och ta folk från arbete som du gör. Jo, ja, mor. Du vill ha svet på bordet när det vankas torrfisk och saltfläsk hela vintern. Ja, och inte går jag på krogen och något ska jag roga sig med. Ja, mat har vi så det räcker och pengar på banken med. Och gården där ruttnar inte. Ja, och vill man rinna så kan man göra det eftersom man är brandförsäkrad. Ja, inte ruttnar gården i vintern nog. Men allting faller sönder. Gärdsgårdarna ska lagas. Dikerna tas upp. Lovtaket multnar så du dryper in på kreaturen. Inte en bro i er och mjölkkällan måste täckas. Det är så mycket som skulle göra som aldrig vi gjort. Få se om inte Karlsson är med till det. Men låt den göra då. Ja, god afton. Ja, Karlsson är en lycklig man. Ja, ja, ja.
Nyttan kommer, nyttan går. Tryck i den som flickan får. Vad sitter ni och fnissar för där borta? Men Karlsson? Vad? Ja! Kan jag få en sup till? Men det är så kallt här och det drar ut på spisen. Nej, det är svårt inte. Han ska sova nu. Ja, då får man frysa. Och inger oss icke i frestelse, utan fräst oss ifrån ondo. Till makten och härligheten är din i evighet. Godnatt, Klara. Godnatt. Jag tänkte, ska
kanske något åt kyrka idag, kanske under söndag. Det kommer inte så tätt till gudstjänst. Det tår och omil dit och lika mycket det. Ja, jo, jo. Man kan inte ohelga dagen med onöjd arbete. Ska man inte göra det? Arbetet dit! Ja. Kom in och ät, frukosten är klar. Varför ska du nog under slaktkniven? Det kommer att dö ändå.
så visst jag lever. Kommer väl inte dö om en äts av först. Jaha, ja. Är det åker allt detta? Och träda. Och så föråldrat. Skörda över tagna år ut och år in. Och suger ut i jorden. Ja, det är det så här. Att den har inte någon träda mer. Inte det omodernt. Ja. Nu sår man klövervall. Det när jorden istället för att suga ur den sig. Och sen håller du åkermarken fri från ogräs. Grödor som göder jorden och vallgrödor är bra. Gräsväxterna. De tar sin mesta näring ur luften i sig. Ja. Avloppet. Det är ju fullständigt igenväxt. Det är inte grävt två år och dag. Nej. Tuvor, metervis, utan någonting. Har ni sått? Ja. Vem har sått? Och. Det blir till oss och i det sen. Ja, men vintern har varit hård snön kväder. Nej, det kan jag inte tro. Det var tjejer i veckor innan snön lade sig. Ja. Är det hängsmark allt detta? Ja. Allt löv ligger kvar. Det ligger som en enda stor koka och kväver alltihop. Och. Gärdsgårdarna, det är ju fullständigt ruttna. Ja, det blir så mycket nytt det sen. Ja, säger Karlsson, här saknas det ena och det andra. Men han är man att ta sig an detta, det ser jag det. Jo, det ska jag säga, moster, att det här, det kommer att krävas att allt mansfolk sätts i arbete det sen. Och kosta. Se, det kommer du göra också. Kosta? Ja, det kommer att kosta om pengar ska in. Det är så enkelt är det med den saken. Men Karlsson har rätt. Om barn ska upp och stå igen så måste det kosta. Ja. Gusten! Hoj! Han får väl gå. Gusten har alltid varit lite slö och lat, utom när han kan komma ut på sjön med bössan. Men Karlsson ska inte se åt den, för det är inte något ont med honom. Du förstår, hans far ville ha honom lite för mer. Han ville inte att han skulle gå som dräng. Han lät honom hållas, men det så roade honom. När han tag fick han sin egen öka och en bössa förstås. Och sen var det ingen reda med honom mer. Men nu går fisket tillbaks. Och jag måste tänka på jorden igen. Gusten har bara förstånd till att hålla efter folket. Men se, han ska alltid göra sig så gemen med gossarna. Och då går det alltid bort när det är från arbetet. Jo, tack. Ja, är det nu så att jag ska vara liksom, ja, lite kustus? Ja, då ska jag säga, moster, att då måste jag nog faktiskt sova för mig själv på kammaren och äta i fred i köket. Alltså. Ja, för annars blir det liksom ingen ordning. Det blir ingen respekt. Jag kommer aldrig ur fläcken. Så. Ja, nej. Och äta för sig själv i stugan så lär det inte gå för sig. Folket är inte sådana nu med att de skulle tåla att man åt någon annanstans än med dem i köket. De vågar inte floden en gång. Ja. Gusten, han har aldrig vågat det. Men att han sover på kammaren... Det är något annat. Ja, det kan vi se till. Förresten tycker nog folket att de är många nog ändå i köket. Ja, då tack. Och Norman som nog hellre allena. Ja, jag menar väl det. Något bra. Ja, det är för moster. Hon är ju riktigt flink att spasera. Så han säger det. Jag kunde tro att han ville rallera med en gammal kärring. Ja, det var inte. Jag tror det var alltid sanning. Ja, det ska inte gå längre i alla fall. Det var fasligt vad många fannar byggved i mått det står här. Men han har gått så fasligt i landsatt. Det är ju ris och bråd det kvar i denna hög. Ja, Karlsson ser själv hur det står till. Jo, tack. Men nu får han råda och ställa som han vill. Och det ska han ordna med bra. Inte sant, Karlsson? Ja. Jag ska då se till att ordna han och mitt. Det är bara de andra gör shit. Men jag måste ha er hjälp att ta moster med sig. Ja, jag ska göra allt för att hjälpa honom. Nyta på det. Ja.
Snart är vi i kapp. Ja, sex kor hade gått under slagkniven. Och hör jag köpt så att de andra kan släppas på skogen. Gärdsgårdarna, de är lagade. Dikerna är utgrävda så att vattnet återflödar fritt. Men, och så mycket det är kvar att göra sig. Egentligen har väl jag som har provat på så mycket i mina dagar aldrig riktigt gillat det här med arbete. Så. Ja, jag har ju mer varit bättre på att uppfinna saker som gör att det går lättare att arbeta där. Ja, men se skyggen. Nej, skyggen är jag inte det. Så. Jag har provat på mycket i mina dagar. Ja, jag har ju varit i stalltjänst. Jag har stått i handel, trädgårdsdräng, järnvägsarbetare och tillhörslagare, lika att förglömma. Då har en allt lärt sig att finna sig alla i sorts människor och alla förhållanden. Förstå och läsa deras innersta tankar. Dessa. Jag är duktig på att ordna och reda upp saker. Det har jag lärt i livets hårda skola. Där. Därför så är jag till så nytta för moster. Gården den är stor där, och här skulle den kunna göra nytta sig. Men sonen, han står i vägen han. Han vill inget ha ordnat. Räknar alltid på det lägsta. Lägst skörd och lägst pris på kött och fisk. Ja, han är lat, men här måste han räkna högre sig. Han är ju bara ute på sjön och på skäret. Det är väl liksom lite finare det kan jag tänka, och katigare än att gå bakom plogen och dyngkära det. Åh, tack. Måste då försvara honom alltid med att han alltid har gjort så att han inte menar någonting illa med. Åh, jag tackar dig. Han är i vägen för att allting ska bli som bäst där på gården. Rundqvist. Denna gamla filur som på sitt sätt har försökt återerövra det jordiska paradiset. Befriad från allt tungt arbete. Ha långa middagslurar. Må långa supar. Radera bort allt som är viktigt, som det grövre arbetet till exempel. Jag tror han låtsas med sina krämpor, den gode Rundqvist. Men han har lyckats med det. Medlidandet är ju, det är ju rent motbjudande sig. Och pigorna som hullande. Men det är som kan bli sjuk i låtet sig. Men kaffe och brännvin. Jo, det är himmelriket där. För den gamla gynnaren. Men han har ändå också sina fördelar. Han gäller griser och snoppen får som ingen annan. Han kan ju få abborr och gå i nät. Och han spår ju sjukdom och spårväder, han kan få fram vatten med slagrut. Alltså. Ja, han är en riktig trollgubbe, den där Rundqvist. Han gör alltid precis det där lilla lagom. Som smida och snickra till exempel. Så att alla de andra ser allt han har gjort. Och glöms allting bort som jag har gjort här på gården. Han är farlig, Rundqvist, men han är lat. Norman. Han är duktig och rejäl han. Men får han allt ligga i. Han måste erövra sig från Gustens mäktiga garn. Det är på land han ska vara. Att, kanske går det ändå, vad jag vet. Så får han alltid ro på fisketuren. Alltså. Och han får aldrig skjuta första skottet. Och får han en sup. Då tar den gode Gusten tre lön. Ja, han måste få en aning, en vrång, den gode Norman. Ja, det kommer att gå, det ska gå. Han ska ha mer lön och fritt brännvin. Extra strumpor och ett par skjortor. Ja, det ska han ha. Och då har jag honom på land sen. Det ska jag ta. Ja. Vad afton, Rundqvist. Klara, titta vad jag har gjort till ett stort skräddigt man. Nej, se så råran är Rundqvist som rakt har gjort en klinga till det gamla dödskrället. Ja, han är då för snäll den här. Ja, han
ni hör ju själva. Ja, det är bara vinflådorna, de ska in under taket. Och jag måste täcka för mjölkkällorna. Sen får vi nog se vem som drar det längsta strået. Hör han det, Lundqvist? Som är oss emellan, Anna. Jag har honom i fena snart. Jo, jag har honom! Vilken har han? Lurendrejan vet hon väl. Jo, men han ska få gå i sumpen och stilla till sig lite först när jag knäpper honom. Men när jag får tag i han, jag säger inte mer. Det där har han ju spelat om i 12 år nu. Och det är ingen människa som smugglar ner. Jaså, inte det. Men om jag visste om honom, ja, om jag har fått slag på någon gök som ser lite skenhel ut. Ja, nu är det Karlsson igen. Ja, så den ska alla äta på. Men det är också därför han är rivande karl. Var det till slut med hela gården kanske när han kom hit? Det är Karlsson räcker hela dagen det. Och arbetar föran för hela matlaget. Var uppsynningsmannens spekulationer på hans smugglingar ambulangar så är det bara konstigt. Hur gick inte uppsynningsman här och sist ens och spekulera ut att det var fiskköparmadammen som smugglade all rom och konjak här på orten? Jo, jag minns nog hur han ville dra upp kläderna på en stackars människa för att se vad hon hade under kjolarna. Snälla, madame. Inte ta någon snön som föll i fjol. Jag vet att det är någon här på trakten som smugglar. Och vem det är? Ja, det vet jag inte riktigt. Ja, men... Du vet ju ingenting. Det kan ju vara fel på honom. Man kanske ser det synligt. Säg inte så, madame. Jag menar inget ont om Karlsson. Och något fel på mig, det är det inte heller. Jo, annat än att jag har svårt om pengar. Ja, men då kan han ju gifta sig med fiskköpar, madame, då. Hon har mer guld än som syns på fingerkrogarna. Aldrig, madame. Aldrig. Först ska ni se 7 torsdagskvällar på en vecka. Innan ni ser uppsynningsman lyfta en stund. Ja, så det säger han. Som om inte han skulle ha nosat på sälj förr då. Jo, jag har varit nosat, men jag har fått för att nosa. Jag går i sängen där man blir rinna. Uj, jag skulle drunkna med all tro mina ord. Hur talar inte så högt han? Men han snyver kanske inte långt borta. Jo, det är ett rent helvete, madame. Ett rent helvete. Jo, om jag skulle segla igen då. Ja, men se så är jag rädd för madame Styr. Madame Flor, inte tror hon är... Jag är rädd. Ser jag rädd ut? Men se så, ta sig inte så där nu. Oj! Kom in! Ja, här har vi ju gubbar. Kära hjärtans, en sån värme. Jaha, och här sitter uppsynningsmannen själv istället för ute på sjön. Kan jag tänka att jag var så nära på fattig smugglan idag? Att det hängde på en hårsmått. Jaha, nu ska madame Flor ge mig en kopp kaffe, så ska jag bjuda på något gott. Det ska jag visst göra dig, kära madame. Varsågod och sitt som sagt. Men akta sig för uppsynningsman för annars spekuleringar på henne. Vad för något? Går han och inbillar sig att det är jag som har smugglat? Madame Flor, har jag sagt något så? Kan ni uppriktigt säga att jag någonsin har sagt något sånt? Ja, men det... Han har ju sagt jättemånga gånger. Tyst nu. Du ska få smaka på min rom här. Ja, tack för mig. Jag förtär ingenting. Nej, men så låt bli då. Tackar, tackar. Utrummet av Flo. Välbekommen, kära hjärtas. Nå, det var en hårig dräng jag fått på gården. Stor i jorden och liten på jorden. Hur så? Är det något fel på honom kanske? Ja, fel? Ja, inte vet jag. Jag har inte själv talat med honom så. Vad har hon då talat på hon då? Tro mina ord, madame. Den där tar inte den i släppen. Och är det inte en spelfågel så jag inte sätter längre en ögontättra. Är det inte själva Håken? När den äntligen har fått en karl som duger någonting till så ska varenda dagdrivare komma och sätta en klick på honom. Vad var det jag hörde om dagdrivare? Skulle vara en fikning upp mig kanske? Fiskhajen sitt, så
som går och lurar bönder på fisk. Tror ni inte jag har hört deras kvall på fjäderbollarna? Nog nu! Tror ni inte jag vet vad Gusse sitter och dräller ur sig när han har fått sig på lassar? Va? Sen jag har reda på mig, och jag vet att ni har sålt självdöda stekjärn. Lögnar, så han har 8 pilling när det gäller för 6,5 i stan. Du tiger om med sina vidriga lögner! Om jag tar en bra in att det kommer inte ha någon bit, så begriper inte han mer en sugga på en värld. Var han känner? Kallar hon nej för sugga? Sugga kan hon vara själv för 2 personer. Men säg ni, var har hon fått rommen ifrån? Duger den inte kanske? Är den inte fin nog att en tullvakt? Uppsyningsman, om jag får be. Jo då, jag tycker den är alldeles för fin för en mannansstil. Jaha, han menar att jag inte fått det på ett ärligt sätt. Tror han att den som har sparbanksbok och trähus i Katarina församling går och stan och betäller med hjälp med hjälp? Vill jag märka dem? Nej, så du uppsyningsman. Den som har givit gift 3 gånger som jag... Då kors i gössorna! Har hon varit gift 3 gånger? Vad har du gjort av henne? Ja, hon ser mig själv ut och har svart med allihop. Trinsplutt, godig. Dog de en naturlig död? Naturlig? Ja, det kan han lita på. Ja, den sista, det var Styr. Han var den bästa. Han dog på Sabbatsberg på julafton. Det kommer då! Ja, han var separationskorn jag fick i fatt i honom. Ja, men så tid då, människa! Det kommer visst mer främmande! Men det är äldre Jösses, det här är ju värre än gästgivargård. Jag skulle inte stå ut en hel vecka om jag skulle vara hemma här. Vem är det som kom? Jag tror att det är grosshandlaren. Ja, det kan ju hända det. Han har ju inte varit där på hela den här månaden, så... Och kommer den där spektakelmarken så går jag strax min väg sen. Ja, men se så är han ängslig. Ska han gå nu? Madame Flod, inte tror hon jag är rädd för grosshandlaren här. Jo, fastän jag skyller honom 25 riksdaler för cigarrer och småtänder. Jo, jag ska säga att jag var inte rädd för madame Flod. Ens när jag var skyller henne 60 riksdaler. Ja, men så sexig då och visa att han inte är rädd. Nej, det är grosshandlaren. Ja. Stig! Goddag, kärringar! Goddag, snok! Välkommen, grosshandlaren! Ja, jag undrar det, ja. Vad har du stulit den här någonstans då, Stig? Du vet skämt, Thomas. Sitter du här och låter den bjudas på smuggel mot svart snok? Nåväl, nu ska ni handla med era bomassar. Nu ska vi se vad vi har här. Jo, här har jag, ser ni, torsklidor för 18 skillingsstyck. Du behöver 6 stycken, man har blod för att se på dig. Nej, det kommer aldrig på fråga. Tyst, det vet du inte. Ja, här var han styr. Här har jag en stubel dag till förkläden. Kan du märka dess prima kvalitet? Det kommer aldrig på frågan att jag köper det av honom. Det är på i stan. Har du grosshandlat möjligtvis några cigarrer? Nej! Jag har bara kontanta cigarrer. Du ska betala mig tillbaka dem 60 riksdaler. Du skyller mig. Men säg mig, madame Flod. Vad är det för knöligt dräng du har fått på gården? Nej, ljus är han nåda! Är det inte som själva inhåller? Varför är det inte människorna som är beskyldig kvar som kom till byn? Här går han och sliter och släpar så han kan släppa livet ur sig. Och ändå ska man inte komma och gnaga på honom! Jag hostar! Ja, madame Flod! Om du är så rädd om din skatt så ska du se till att han inte går ut i stugtagen med pigor. Vad har för slag? Hur understår han sig? Du tror jag bestämt dig dags att se. Ut härifrån! Men då får jag med dig och försöka till Dalaren. Ja, ja, ja. Ut, sa jag! Ja, men för tjej, det blir ingenting att ha med er. Visa er inte här igen! Kom,
själv. Och säg Norman, skjuter du bra? Jo, det skjuter väl. Ja, det är det så att moster skulle vilja ge Norman lite påverkt sig. Har han något emot det? Nej, vars. Ja, han är ju en rejäl karl och han är ju vesen på att arbeta bara han sätter den sidan till sig. Men det här välsignade skytterit med Gusten. Måste bli ett slut på det sen. Var han det? Vad får man för det då? Vi säger. Norman har väl till dags dato 12 riksdaler i månaden. Ska vi säga 14 riksdaler i månaden och ett par sjöstövlar? Men säg, kan folk få man fritt brännvin då? Brännvin? Ja, vi säger. Ska vi säga ett halvt kvarter? Då blir det 6 halva kvarter det så. Sätt sju. Ja, då blir det som en halv kammare. Nej, sitt bara. Ja, då måste jag få börja tala till moster det så att då. Ja, då jag måste då man kommer. Man kan inte så brått inte. Det var inte man inte fullt. Nej. Ja, vi ska väl se den. Ja, vi säger väl 8 då. Men då ska det vara sagt. Ja, då håller han inte till på sjöss inte, utan han stannar hemma där. Jaha, då är jag inte mycket för, ska jag säga. Jag får ju mig smässigt och ro åt den och så smyger han bakom busken och ser ut själv. Ja, då låter vi det vara sagt då. Skål på sig. Gud, då kan jag ta. Jaha. Men se Rundqvisten. Är du ute och går så här sent på kvällen? Ja, jag har hört att du ska visst vara lite krasslig. Ja, men det är knallar och går. Fast det går långsamt. Ja. Och jag har hört att det ska visst vara lite sämre på ett visst ställe. Varsågod och sätt sig, Rundqvist. Ja. Sitt. Ja, det stället har jag inte varit på länge. Jag vet inte vad det är för fel, ja. Han har mask, säger han. Och det finns inget bättre botemedel än rent och uppfärd och fint. Kallt brännvin, säger han. Här ska han ha. Ta sig en redig sup här nu. Då ska han se att det sliter både lungor och lever ur honom. Men kan jag ta det? Ja, det kan han säkert göra. Ta nu det där ungfistet så får han gå och lägga sig sen. Är det säkert det? Ja, det är alldeles säkert det. Men kan de tro att jag kan dricka ur allt det här på en gång? Det ska nog gå bra, det ser. Ja, det är som att gå mot döden. Nej, håll handen! Nej, men nu får han det. Men om jag dör, då hälsar mina vänner, stora som små, kända och okända. Ja, det är det avsett. Samman ni, alla mot en, streta och slit med ert. Plöj ni bara, jag ska nog komma efter och bärga. Det är jag och ingen annan som är den blivande herren här på gården. Var så säkra på det, era hårdar. Hur är det fatt?
Ja, jag gick på storstugan. Jag står ju bara och förfaller. Har hon inte sett vilka möjligheter som det finns verkligen? Nej, min själ. Det är det där onödiga bygget. Alltså. Ja, men storstugan är ju fin. Men har hon försökt att hyra ut? Har hon någonsin annonserat till exempel? Men kära hjärtan, se inte på med några som vill bo där. Inte det? Ja, men storstugan är ju som en liten herrgård. Likt Herremansvik, vet jag. Nej, det är ingen som vill. Alltså, inte det? Men rummen är ju stor. Jag menar, det är ju en stor individualsäng med mässingsornament, och hon har ju stora, fina kakelugnar, speglar med snidade träramar och en chiffonjet. Nej, det är bara att kasta pengarna i sjön. Man får lov att kasta näten i sjön också om man vill vinna något. Så är det med den saken. Ja, ja. Han kan väl försöka då. Ja. Men inte får vi några badgäster, inte! Ja, nu gäller det att smida medan hjärnet är varmt. Nu gäller det att bevisa att det är jag som har rätt. Moster, hon lever kvar i den vildfarelsen som sonen låter härska här på gården. Fisk och jord i all ära, men räcker det till? Nej, vi måste ha större säkerhet ifall Beses slår fel. Ja, då räcker det inte med att komma hem med ett par skjutna fåglar och kasta upp på bordet, inte. De andra människorna vet ju inte vilka rikedomar de sitter på. Men från och med nu, ja, då måste jag nog allt lita på vad gamle Karlsson säger det. Jag har käkt mig kring, ja, och jag har provat på. Men vad har den där lilla Gusten provat på? Annars när hon ligger ute på sjön. Norman och Lundqvist, de blir det inga problem med. De har fått löneförhöjning. Mera brännvin, och det är tack vare mig. Och. En bra annons och lycka den är gjort. Vackert sommarboende i skärgårdsmiljö. Jaha, välkommen ut här då, professor. Yes, yes. Ja, ser ja, wunderbar. Ja. Här kommer Jakob och trivas gott, och min vajna frau kommer också trivas här. Ja. Mycket gott. Ja, visst, intressant. Ja. Ibland när man läser annonser, det inte stämmer med det. Nej, vildlust. Nej, nej. Huset för en business herre, man. Ja, visst, ja, visst, jag menar det. Ja, helt fan, jag har min biologins bil. Ja, jag ska ju släppa av min långa session i Das Konservatorium. Jag spelar fiol, ja. Och här kan jag meine Fiolspielen, ja. Meine eigen musikkomponieren, ja. Jo, det blir nog mycket musik. Ja. Nu var det det här med hyggran sen. Violin! Ja, för jag ska ha symfoni, ja. Hafen, så stort och så mäktigt, ja, wunderbar, vilken inspiration jag kommer att få. Inspiration, Karlsson, det blir nog mycket av det som han pratar om sig, men nu var det här med hyran, säger du, skulle vi... Se, alla fåglar som svävar över det vatten, inspiration, Karlsson, inspiration, ja. Ja. Die Sonne scheint, vielleicht war ihr da, was? Sonne? Vielleicht waren wir hier da, was? Ja. Wie lange liegt die Fieser? Nein. Nein, meine Frau liegt mit dem Fieser und Helder. Ja, men hur ska ni då klara sig? Was?
fisa. Ja, inte förstå. Jag kan stå att du har problem med mina svintar. Ja, men ja. Men ni måste ju... Magen måste ju visa upp svällorna, så vi måste ju kunna... Men under den svenska vintern, och vi har sersvev, det är mycket kallt och vi fiser hela tiden. Vi fiser! Ja! Ja! Han menar att ni fryser, ja! Han är det med språket, så jag har hoppats att jag har hoppats. Varma kallis, varma med inspiration. Ja, visst då. Jaha, ja, då har moster och jag talat fel så här. Och vi har sagt 75 riksdaler och det är för hela sopan nu så. Det var billigt. Ja, det var billigt. Ja. Och ser vi det. Asså. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och där är 5. Ja. Ja, ja. Ja, när väntas ni komma ut i ön då? Ja, om cirka 2 veckor. Ja. Ja, då ska vi se till att allting är klart det sen. Det är jag det sen. Och finns det? Ja. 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 Moster! Moster! Gustav! Kom hit alltså, kom hit med. Kom hit nu. Nu ska ni få höra. Titta här. 10, 20, 30, 40, 50, 60 och 70. Och i fem alldeles här. Nej, men det är ju kostligt. Det tar så mycket pengar. Nej, det ska jag inte må. Det här är den bästa affärsupplevelsen jag sett. Ja, det är Karlsson ska ett stort erkännande. Se här. Där har han näven. Ja, tack. Ja, det ska jag säga. Det här det är bara början, det säger. Ja, nu får vi börja och sälja vedbrand kanske till exempel. Och fisk och smör och ägg och ja, vi kanske får sätta en kalv rent och vi kanske får sätta huvudvärkträna och potatis och grönsaker och mycket, mycket mer. Det här är bara början, det säger. Och håll med om att det var en chantin här. Nu kommer ni. Ja. Välkommen professor, välkommen och mycket välkommen ska fröken Ida vara förstås. Ja, välkommen fram. Jag sticker min tida också. Jag är så fin så. Ja, inte sant. För mig ska jag visa in i det fina sköna huset här sen. Ja, då så. Ja, är smickrast. Ja, det är mycket tycker jag. Nej, det tror jag inte. Ja, det ser ut som att han tänker lägga sig an på pigen. Nej, det tror jag inte. Han vill bara vara en god tjej. Ja, det får du ha på sats. Men nu, pigen, nu får ni konkurrens. Pratar han? Ja, jag tycker han ska tiga. Ja, jag tycker han är tiger och som det är bra. Alldeles annat. Ja, då ska vi be och få kliva. Jaha, professorn. Ja, då får du hålla in här. Men varsågod Ida, varsågod så ska jag hjälpa henne in här. Akta sig för tröskel, så det är jag. Nej, ta. Nej.
jag vecklar in på hela natten, Ida. Ja. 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 Den stöttar jag också.
Lita på det. Ja, men inte kan jag få lite i stan. Som jag står och är, jag har ju inga finkläder att ta på. Så farligt med kläderna är det väl inte? Ni kan väl alltid finna någon ro? Skål då.